Ja, ska det börja närma sig allvaret här nu? På vilket sätt känns det i kroppen på dig? Nej, det är väl just att man börjar bli ännu mer taggad och så här. Innan i veckan så har man kunnat vara lite mer avslappnad och så här. Det har varit några dagar tid till match, men nu så är det imorgon som det gäller. Så då börjar man skruva upp temperaturen i kroppen lite. Hur har träningarna varit för egen del? Det har varit bra. Bra kvalitet och bra tempo. Jäkla härligt att få vara med och träna med så pass många skickliga fotbollsspelare. Har du känt under träningen att du är väldigt nära en startplats? Nej, det vet jag inte. Det är fortfarande en del tid till match här och det är mycket som kan ändras. Men det känns bra för min egen del. Jag hoppas såklart att få starta. Om du ser till vad du har upplevt under din karriär, nu har du ju varit lite Champions League, ja, men har du varit med om någonting större än det här, så tror du? Nej, det är väl Champions League och möjligtvis U21-finalen som går och ranka i höjd med den här. Men detta... Seniornivå tänkte jag med. Nej, detta känns definitivt som kanske den största matchen i karriären hittills. Du har koll på danskarna, utgår från. Vad har du att säga om dem? Det är ett bra lag. Passningsskickliga och många individuellt skickliga spelare. Tänker på Christian Eriksen, Krundel i Högberg, Bentner. Finns många väldigt skickligt individuella spelare. Så det gäller att ha koll på dem. Samtidigt ska vi inte glömma bort vad vi är bra på, utan vi måste utnyttja våra styrkor också. Generellt, hur tycker du man ska agera som 4-4-2 lag mot 4-3-3 på mittfältet där du spelar på mitten? Ja, det gäller att flytta över väldigt kraftigt när de har bollen så att man hjälps åt. Annars så blir det lätt att de kan spela igenom eftersom de är lite överbannade där. Sen inte bli dumdristig och försöka tjuvrusa och vinna bollen högt alla gånger, utan kanske ligga kvar någon gång och låta dem spela lite framför oss istället för att de ska få hitta igenom. Vad kommer det att krävas för att få stopp på Oskar Lewicki i en sån här match? Ja, det skulle vara en hjärnskakning till eller någonting. Det finns inte mycket som kan stoppa mig nu.